Hejsan. Jag har ju tidigare pratat om att man kan ju samla sina kommentarer i Google Keep och lyfta in dem som formativ bedömning i Google-dokument. Men jag tänkte att vi skulle nu prata om hur man får lite koll på att eleverna tar del av det här. Jag kan ju då välja att markera en del texten. Välja att jag vill lägga till en kommentar. Och om jag då klickar på plusset så kan ju jag då söka fram den elev som jag vill skicka till. Då kommer jag skicka till mig själv som befinner sig utanför organisationen. Ni kommer ju att kunna hitta era elever genom att till exempel skriva deras namn, så får man upp dem så här. Den ska jag inte välja nu. Bara så. Och sen skriver jag min kommentar. Det handlar om nästan vad som helst. Och väljer att tilldela den till den här adressen. Så tilldelas den till den här elevens e-postadress. Så. Och då kan jag se att det har dykt upp ett e-postmeddelande. Så kan jag antingen gå in i dokumentet den här vägen. Men jag kan också bara svara. Och skicka iväg det. Så ser vi att den nya kommentaren som eleven i fråga svarade på via e-post har uppdaterats i dokumentet. Och det här funkar naturligtvis också fint att så att säga tagga in sina kollegor. Så får de notiser om det här i sin e-post. Och så kan de svara på det. Och så blir det samlat i en och samma kommentarstråd.